på en liten grej innan jag skulle packa ihop här. Jag tänkte se vad vi provar min OPST-kommand på den här lilla till 10-6an. Jag har gjort det nu. Jag undrar varför har ingen kommit på det här tidigare. Helt suveränt. Så fruktansvärt lätt att lyfta. Det var helt underbart. Varför har man inte kommit på detta tidigare? Nu är denna linan lite tung för mig att pressa ut. Den ligger nu på klumpen väger 17,2. Och nu har jag satt på en femma versus spets. Den väger 3,6. Det ligger uppe på 20-21 gram. Och det klaras bra. Och så fantastiskt lätt att kasta. Ja, det här var något enastående. Jag ska ta några kast här. Klass 4 börsetipp, jag provar den förut här och det här är betydligt lättare. Och ändå väger denna lina lite mer, så ska jag ha en sån här lina så kanske jag får gå ner någonting i bit. Detta tidigare, det är en gåta, men det finns alltid folk som sitter och jobbar och är innovativa. Och sen så säger många att ja, det där är spinnfiske. Nej, det säger inte jag. Så länge linan är vikten som vi kastar med så måste det betecknas som flutfisk. Den om den är kort som denna med 7 meter eller om du har en spejlinga på 21 så är det fortfarande i mitt tycke. Så det kan ju bli nu att man får skaffa en lite lättare så här. Ja, det var så korrekt fint att kasta. Dessa små rörelserna jag behöver göra och som jag har runt i mina händer. Att den är så fantastisk. Thank you.
Och jag följde den från Stortorvet. 13-21 gram någonting. Det stämmer, nu ligger väl öppet på 20. Och det fungerar jättefint. Här och nere. Och en femmarspets. De rekommenderar ju mospetsar live då, va? Och de ligger på 5,5 gram. Och denna femmarspetsen nu dörs lite ner. Den ligger bara på 3,5, så att jag hade haft på mospets hade det betydligt så. Men femmarspets och fyran går ju naturligt jättefint så. Va? Ja, det här var dagens höjd. Ja, det är konstigt att man inte har kommit på det här innan. Hur lätt och fint som helst. Betänker sig då, ja, de här killarna har ju gjort detta på främmande vatten naturligtvis, men även våra trängbordsfiske där vi vill vinka mycket liksom snabbt och inte vända vinken. Det går så sakligt. Just detta att man kan riktningsförändra den. Med en sån kort det kan vara guld värt många gånger. Även om man fiskar stängbågar då. Ja, det skjuter på bra alltså. Ja, nu är det nog avslutning för dagens kast. I 3 timmar är det så. Det kan vara bra. Jag vet inte att det är så jävla roligt. Och det börjar bli dagens sista kast. Det är inte riktigt. Ja, störande vind. Vi får vänta på det här. Men nu kastar man ruggen. Ganska skapligt undra ändå för att kompensera den korta vinden. Tackar för idag.